Den första representanten från ett lag som står har nära hjärtat. Eh, den här människan känns otroligt ödmjuk. Det är första gången vi träffas i det här sammanhanget. Och eh, Jag har ju sett honom spela på plan. Jag har inte haft chansen att hälsa på honom på något sätt. Men man kan känna av när någon har bra energi eller inte. Och Den energin har han fortfarande med sig in i det här rummet. Ett stort tack för att du ville ställa upp Rasmus Bengtsson. Tack själv. tack. Tack för att du ville komma hit. MFF såklart, Malmö. Är du malmöit? Jag, eh, jag har, inte, jag har ju bott i Malmö under ungdomsåren, men mm. jag är uppvuxen i Höllviken. Jaha okej, okay. så du är Malmö med omnejd? Lite så. Om jag. man säger så. så Höllviken, lite mer posh, men eh, du känns som en mer av en malmöit? Lite så kanske. Ja, härligt, härligt. Tre ehm, sm har jag skrivit här. Det är, Vi snackar så med lite för er som vill lära känna Rasmus. Tre SM-guld, Champions League-spel. Då snackar vi om de större meriterna. Men på heltidsproffs så går vi tillbaka hela vägen. Rätta mig om jag har fel, men proffsmässigt inledde du din karriär i Trelle Trelleborg? Som proffs, i precis. Ja. Trelleborg. Mm. Så innan dess, vad var du då? MFF. Ah, MFF Trelleborg? Precis. Okay, berätta. Så jag började i fotbollsskolan MFF när jag var 4-5. Sen spelade jag i MFF fram till jag var 18-19. Och Då flyttade jag till eh, Trelleborg. Vad fick du flytta? Eh, jag fick inte chansen i a eh, Andra spelare var bättre än mig, så jag behövde en, en ny tänning, Så eh, Då flyttade jag till Trelleborg. Har du alltid varit en försvarare? Eh, spelade lite anfallare under ungdomsåren också. Men eh, i grund och botten så var back. Hur, eh, hur insåg du att back var det du skulle göra? Jag märkte väl att som anfallare, det var roligt att spela anfallare. Men kvaliteten höll väl inte på den nivån jag ville till. Så jag kände att skulle jag bli någonting så var jag tvungen att bli back. Hur tar man det som en ung, jag menar när man var 17-18 och hade ett stort ego, man var störst, bäst och vackrast och plötsligt så hör man att du platsar inte här. Vad tror du mot det? Nej, det är klart, det är, alltså, under de ungdomsåren också, det händer mycket i livet. Det är skola, det är fester, det är allt, allt runt omkring också. Så det är klart att det var annat som var roligt också. Och jag var väl på väg bort från fotbollen nästan när jag var 17-18. Mm. Och, och sen var det att jag hade brorsan och många bra kompisar i, i Trelleborg som spelade i Superettan. Och när jag kände då att A-laget MFF inte var speciellt nära så kände jag att ja, men då vill jag försöka spela med polarna istället. Och, eh, då fick jag chansen i, i Trelleborg. Vad var du på väg till om du var på väg ifrån fotboll? Eh, nej, men jag var alltså, nere i divisionerna. Eh, ja. Jag var på väg ner till mm. Lunds BK mm. faktiskt, där min gamla tränare från ungdomsåren var. Så eh, små, eh, små grejer som gjorde att jag eh, hade tur att stanna kvar. I den här podcasten så... Då och då ibland så tar jag fram lite smålappar. Inga märkvärdiga ämnen som jag alltid säger. Men det är en del av saker och ting som gör att man lär känna bättre och de här stegen som man tar då från tar till, till heltidsproffs. Nu har jag inget bord emellan oss. Så jag kan inte lägga ner de här små papperna. Så jag bara gör typ så här med mina händer. Och så, så bara drar du. Drar du någonting? Där, mitten. Är vi i mitten ja. Amatör till proffs. Jag som ville ta oss bort från det snacket till senare, men vi kör det nu istället. Trelleborg, proffs, steg Sen därefter så var det lite snack om Lazio. Ja, men det stämmer. Jag, hade, jag var i Trelleborg i två och ett halvt, nästan tre år. Mm. Och Sen så hade jag väldigt många alternativ till att flytta utomlands. Och Lazio var, var ett av dem. Varför tror du Lazio blev så uppmärksammat att man nämner det i sammanhanget? Nej men det var väl lite eh, skriverier. Det blev väl lite kaosaktat, det som, det som hände kanske. Men eh, nej, jag var besökte lite klubbar, Lazio var en av dem. Men eh, jag beslöt mig för en annan klubb. Mm, vi ska in på den klubben sen. Men du nämnde flera människor som var intresserade. Mm. Hur, hur fick du reda på det? Nej, alltså jag, gjorde en, jag åkte runt med min agent i hela Europa och besökte klubbar. Så eh, jag tror jag hade en sex klubbar konkret att välja på. Så vi åkte en dag i varje land ungefär. Och hur landade beslutet då att du ville hamna i härta? Eh, bäst intryck, eh, bäst intryck av tränaren, eh, kändes bäst, gick på magkänslan. Ja. Levde du upp till magkänslan? Eh, det blev väl inte jättelyckat kanske fotbollsmässigt. Men erfarenhetsmässigt och, eh, och så, så var det häftigt såklart. Men eh, det är klart att har jag fått göra om samma steg igen så har jag kanske gjort ett annat val. Mm. Ekonomiskt, var det någonting som också var avgörande? Ja, men det var klart att det var, det var inte det bästa ekonomiska men det var ett bra ekonomiskt beslut också. Så eh, bättre än Lazio om vi, om vi snackar om dem. Så, mm. eh, nej men det är klart att det spelar in. Herta som du själv beskrev det kanske inte var det mest lyckade. Sen så åker du till, eh, vad säger man? Eredivisie. Eredivice. Holländska ligan. Eh, och joinar Twente. Eller Twente? Twente, ja. Twente, ja. Bra. Du tas emot där, på vilket sätt då? Nej, men då? Efter ett misslyckat år i, i, i Berlin så var självförtroendet ganska, ganska dåligt. Ja. Det var snack om att jag kanske skulle hem till Allsvenskan igen. Hem till Trelleborg till och med. Men eh, Twente dök upp. Uh, kändes jättebra. Spelade Champions League med Twente. Topplag i Holland, så det var uh, Det var klockrent. Trivdes jättebra. Hur gammal var du? Tjugofem, uh, 24 Vilka lag var det du ställde sig emot i Champions League? Uh, Tottenham, uh, Werder Bremen och Inter. Jag hoppas ni piskar Inter, för jag hatar Inter. Vi kryssade med uh, Inter hemma, 2-2. förlora bort den. Jag, kan ta emot. Jag, tar emot det. Jag tar emot det, det är ingen fara. Det var det året de vann Champions League också. Ja precis. Så. Oof, ja. Hatar det laget. <laughs> um, I alla fall, från att uh, Trelleborg, lägre divisioner, Hertha gick inte så bra. Du spelade, många drömmar måste spela Champions League. Känslorna. Nej men första känslan när man stod där på plan med Champions League-hymnen, det är klart det var, det var gåshud. Mm. Man drömde sig tillbaka till pojkrummet när man satt där med chips och kollade liksom och, och så. Så det är klart att det, det var enormt. Det märks att Rasmus Bengtsson är jävligt mediatränad. Han svarar exakt på <laughs> frågan, ingenting mer. Så ska försöka gräva ur honom lite mer detaljer om tiden på, i Twente, för det var ändå 93 matcher. Du hade med sju mål. På en säsong. Ja. ja, det stämmer. Som back, ja. vilket av de målen knöt du näven extra hårt när du gjorde? Oh, jag kommer knappt ihåg dem. Men jag, vi hade ett derby mot ett lag som heter Herakles. Mm. Där gjorde jag mål. Och Det är klart, att det, det uppskattades alltid lite extra bland fansen. Hur gick du till, målet? Det var en hörna. Mm. Jag tror alla sju målen var nu efter hörnor. Så, ja. Har är en specialisten? Tre titlar i, i RDBZ och i Holland i helhet. Vilken är den mest anrika titeln de vunnit där? Uh, det var nog uh, Kupen. För uh, Tyvärr så vann vi, vi kom tvåa i ligan. Men uh, vi vann cupen och uh, nej, Kupen är den är riktigt stor nu i Holland. Så uh, den, var, den var grym. Mm. Jag tänker att jag måste göra en harakiri på dig. En harakiri är ett internt begrepp som man använder här i teamet i heltidsproffs och det är att, så heltidsproffs. Du, du kommer inte få kontrollera nästa ämne. För det ska jag få kontrollera. För att eh, jag, vill, jag vill ha mindre mediatränad med Rasmus Bengtsson. Och mer, vad jag tror kan säga ja, väcka lite känslor kanske. Eh, och det är familj. Eh, när du läser den här ä, lilla texten, vad tänker du på? Familj, eh, trygghet, eh, kärlek. Värme. Det är väl ja. För att det var tack vare din, din, din mamma mm. som jag fick tag på dig. Mm. Genom en gemensam min vän och hennes före detta kollega. Som bara 'Fan jag kan nog kolla med Bengtsson om han hade kunnat ställa upp. Jag, jag kontaktar hans mamma' Vad har du för relation till henne? Nej men det är klart det är ju ens mamma. Alltså, som en son. Det är liksom Mamma är väl alltid nummer ett nästan. Man vågar knappt erkänna det kanske till, sin, till sin fru men, nej, men det är väl klart att det, det är mycket kärlek. Hur har hon sett på, på ditt val av att välja fotboll som din karriär? Nej, men hon har alltid varit stöttande i vad jag än har gjort. Om det har varit skolarbete, eller fotboll eller, eller något annat så har hon alltid, alltid stöttat mig. Så det är klart att det har alltid varit stöttning. Pappa finns med i bilden? Pappa också, såklart. Hur, hur var han? Var han en som följde med på träningar och matcher? Eller? Uh, nej, alltså de har varit väldigt i, i bakgrunden. Väldigt, uh, du får göra vad du vill lite. Vi, vi stöttar dig. De har alltid ställt upp och skjutsat mig och, och funnits där när det behövts. Men uh, aldrig krävt något eller uh, tvingat mig till något. Utan uh, perfekt uh, uppväxt om du frågar mig. Och nu är det en situation där du själv är gift? Jag är inte gift. Jag är sambo. Ja, för mig är du gift. Vi, tar barnen. Vi tog barnen först. Så. Ni tog barnen först? Hur många barn har du? Tre. Tre barn Mashallah. <laughs> <laughs> många som skrattar, men vadå? Jag måste säga Mashallah. Mm. Hur träffades du och din sambo? Vi träffades genom en gemensam kompis nere i Malmö. Hon är från Göteborg. Och det var en hemmafest. Vi träffades. Och eh, på det eh, spåret är Bror, du förkortfattade. Jag vill ha med juice man. juice. Du more juice. <laughs> typ så här, vem gick fram först? Vem tog initiativ? Berätta. Nej men det var väl på en hemmafest. Var och, yeah. och, eh, sån, love at first sight? Nej men hon tyckte nog att det var jag som var ganska på kanske. Mm. Ganska, ganska jobbig. Och, eh, medan jag tyckte att hon var ganska... Hon bjöd in också ganska bra. Så när vi träffades äh, där, äh, hände inte jättemycket. Hon åkte hem till Göteborg, vi höll kontakten. Jag tvingade ner henne till Malmö. Och, äh, hon kom ner och sen äh, fortsatte det. Vad var din pitch? Älskling, kommer du till Malmö så... Jag ska bli fotbollsproffs. Nej. Ah, nice. nej, inget sånt. <laughs> nej, det var, nej, jag vet inte. Det var väl bara att man... Äh, och rak, rak och ärlig. Och, ja. Nu är du en pappa. Hur, hur handskas du med den papparollen idag? Nej, men den, är, den är bra. Det är, det är mycket känslor. Det är, det är väl ens barn. Det är, det är väl de som kan göra en mest frustrerad och mest förbannad. Men det är de man älskar mest också. Så det är, det är fantastiskt även om det, det, det sliter på en ibland. Är det döttrar, söner, bland annat? Äh, en, en, son och två dött, äh, en son och två döttrar. Precis. Shit, han behövde tänka. Ja, det det. Har jag två söner, en <laughs> Fråga inte om äh, sista fyra personer. <laughs> <laughs> äh, vet, vet dina barn om vem pappa är i fotbollssammanhang? Ja, de två, de två äldsta vet. Och de är fortfarande lite så att, ja men ska vi inte gå ner i omklädningsrummet i MFF efter Chelsea-matchen typ. Men ja, det är inte riktigt där jag är just nu. Vad svarar man på den frågan? Att pappa har varit där men inte är där längre. Och, ja, är, de förstår ju men de var ju med på den tiden också när de fick hänga i omklädningsrummet och springa på plan och, och så också. Så det är klart att det är, det är nytt för dem också. Hur förklarar du för dem att, typ vi omklädningsrummet. Du säger välkommen där, men vi är inte välkomna där. Förstår du vad jag menar? Ja. Nej men det var, äh, grabben förstår väl det. Han är tio. Mm. Mm. Äh, den ena dottern som är sju, hon, hon förstod inte riktigt kanske. Hon ville ner och leka och, och lite så nu senast. Men äh, de, man försöker bara förklara att äh, det är de som spelar som mm. är där nere. Och, ja. Innan vi går in på, på det som har hänt som kanske har lett till att du inte har kunnat gå ner till omklädningsrummet eller var en del av omklädningsrummet. Så har du faktiskt varit kantat av, i alla fall meriterna merit sett, en jävligt bra sejour med Malmö eh, efter holländska fotbollen och allt det där. Tre sm vilket av dem värderar du högst? Men det är klart att eh, först SM-guldet. Det är klart att det är alltid det är alltid starkast. Det är första gången det är, det är stort såklart. Mm. Men om man ska ranka de tre så är det klart att det första betyder alltid, alltid lite extra såklart. 2014 eller? 2014, 2015. Yeah. Ja. Den säsongen, hur gick tankarna i laget? Liksom var det så här men nu går vi för ligan eller hur snackar ni sinsemellan? Jag kommer knappt ihåg. Nej, jag tror det första året, det var väl som jag vann guldet, det var eh, första året jag kom hem så tror jag inte vi vann. Men det var andra året jag var hemma. Och, alltså när du spelar MFF så är det, det, du ska vinna varje match. Det är guld varje år. Mm. Allt annat är ett misslyckande. Så det är klart att eh, känslan var, alltså både lättnad, glädje och allt det. Men, eh, och en stolthet också. Vem stod du närmast i laget? Just eh, kanske om vi snackar om, bara om den säsongen. Nej men det är... Oh. Jag står alltid eh, Johan Dalin nära. Vi, eh, vi delar rum de första åren innan han, innan han snarkar för mycket. Så vi var tvungna att splitta på oss. Men nej men det är klart, Johan är en, en nära vän. Och, och så Även om det har många, många Hade du kompisar. Är du så pass bra vän med Johan att säga till honom, typ såhär, bror du spelar gitarr uruselt och du sjunger också. Lite dåligt. Är ni så nära? Ja, men det är Nice. <laughs> eh, vad kände du du bidrog med när ni tog guldet? Liksom bara... eh, jag har alltid varit en spelare tror jag som försöker sprida ett lugn runt sig. Det är, eh, stress generellt är det värsta jag vet. Så sprida lugn på planen och även, eh, även kvalitet så mycket jag kan. Och eh, göra det bästa för, för omgivningen. Så... Eh, ja. Med det. Vilka situationer blev du stressad? Uh, när jag sitter i poddar. <laughs> uh, <laughs> uh, <laughs> nej jag nej. Men, men, alltså MFF -sammanhang, jag blir MFF-sammanhang, när du spelar matcher. När kunde du tappa ditt cool? Jag vet inte. Det är väl det. när folk runt omkring en, man känner att de börjar stressa upp sig. Då har jag en tendens att alltså, fan, alltså, ta det lugnt. Det Försöka ta det lugnt. Jag, tror inte, jag stressar inte upp mig själv. Det händer ju inte, inte jätteofta. Utan, antingen så går det eller så går det inte. Hur tacklar du, du sa ju att Malmö, man ska gå för att vinna varje match. Hur tacklar man en förlust då när man har den mentaliteten som du har? Nej, det är klart det var, det var tufft. Men det var, samtidigt så var det. vi hade så mycket matcher alltså man ville ha match direkt på det igen. Ju. Så fort man har gjort en dålig prestation så, så vill man ut och spela igen. Så det är klart att Ja, de gånger vi förlorade så var det liksom hem, sura. Sen nästa dag så var det full fokus igen. Uh, vilken tränare tog fram det bästa ur dig på allra bästa sätt? I MFF? Du kan ta allmänt. Nej, men jag hade en tränare i Holland, en som hette Alfred Schröder. Mm. Som, som var duktig. Men sen får jag nästan säga Ove Rössler. Han, var, han kunde motivera mig, han gav mig de verktygen som behövdes för att jag kände, alltså kände att jag kan prestera. Så Ove var, jag gillar jobba. Kan vi gå lite mer in på detaljer, liksom hur han fick dig att bli motiverad? Ove var liksom, alltså så länge du presterar så, jag ska inte säga det för jag som du vill men, alltså, Lite åt det hållet nästan. Mm. Alltså, är du trygg med att göra någonting, gör det så länge du presterar på matcherna. Frihet under ansvar, typ? Frihet under ansvar, ja. gäller både på plan och utanför, utanför plan. Och ett sånt ledarskap, det passar mig väldigt bra. Samtidigt som han i snacket och allting kunde, kunde motivera mig på, på ett bra sätt. Det kändes som att så här, i, i folkmun runt omkring det som UV Så var det två läger. Mm. Det fanns inget emellan Antingen så älskar du honom, eller så tål inte för att han Väldigt rak, straight forward. Det fanns inga frågetecken. Mm. Eh, utåt sett i alla fall från oss fans och så här, eh, på läktaren. Eh, vem, lite juice nu, var det någon som kanske inte strök honom horse eh, i laget? Ja, men det är klart det var mm. så. Alltså, mm. Oftast de som, inte, de som inte spelar, de gillar ju inte oftast inte sin tränare kanske. och eh, Jove var väl den tränaren i Malmö som kom in med en annan mentalitet. Där han liksom sa att antingen, spelar du inte så är det för att du inte platsar. Och spelar du så är det för att du är tillräckligt bra. Och det är klart att eh, i Sverige så har det alltid varit mycket förklaringar till det, varför man inte får spela och vet, ja, lite gullig gull. Och Jove eh, kom väl in väl och, och pekade med, med hela handen. Och det är klart att de som inte har varit med om, om det innan, det var, det var nytt för dem. Men eh, som sagt, personligen så, så passade det mig bra. Eh, Champions League med MFF ska vi beröra. Och jag tror att fansen bär mycket stort ansvar till att lyfta laget. Vad har man med FFs fans betytt för dig? Det oh. är klart att eh, de är enorma. Mm. Alltså, jag tror att, eh, Ja, jag har spelat på många ställen ute i Europa, men om du tar läktarkulturen, atmosfären som är på alltså Malmös matcher, så, så är det topp i hela Europa, hela världen kanske till och med. Så det är klart att den extra energin man, man får av dem, det är klart att det, det hjälper oss extremt mycket. Och det hjälper de fortfarande. Så det är klart att det är, ja. Det kallas för häxkitteln, eller hur fan man uttalar det. För mig då, arenan alltså vibrerade så hårt att jag toppade av. Alltså jag svimmade. Mm. Det var mot Olympiakos. Eh, vilken match var så eklektisk för dig? Som fick dig bara bara... Nu jävlar liksom. Nej men Det är klart att de alltså playoff matcherna, Champions League matcherna. Om det är Celtic, Salzburg. Alltså de matcherna. Bara man kom in på uppvärmningen. Så var det galen atmosfär. Och jag minns, jag tror det var Salzburg. Vi slog ut Salzburg när jag kom hem. Alltså, det var, jag var tinnitus i, i öronen, jag kunde inte sova. Det var bara pep. Mm. Och, äh, det var helt galet. Och sen liksom, tre dagar senare spelar man en allsvensk match. Det är 20 000 på läktaren men man tänker, alltså, vad fan är detta? Men, man blev så bortskämd med det också. Så det är klart att det, det, var, det var galet. För ni var pressade i, i playoffspelet mot Salzburg. Mm. Hur snackade ni om i Zoomet? Eh, nej men det var att alltså, vi visste att vi var starka hemma. Det, så länge vi hade ett bra resultat från eh, bortaplan så visste vi att vi, eh, vi kan slå alla, alla lag hemma i playoff. Så det var samma känsla, att eh, med publiken i ryggen så, så, så kan vi fixa det. Eh, har du koll på det här med, vad heter det nu, den här trappan? Åh oh, jag glömmer alltid vad den heter. Villkorstrappan. Villkorstrappan, ah, ja. ja. Alltså jag har koll lite på det men det är också, ja jag vet inte exakt allting men det är ju liksom ja, med fans och polisen och allt vad det innebär. Men polisen försöker göra sitt arbete, fansen försöker göra sitt arbete. Alla spelare vill att det ska vara fullt på läktaren. Ur polisens synvinkel så vill de ha kontroll på läktaren. Det finns alltid någon som inte sköter sig men det är jag det överallt i världen. Så det är klart att uh, det borde kunna lösas på ett bättre sätt. Allt var inte så Rosor, Dans på rosor, din sista session i, i MFF. Uh, Men tre som guld Champions League-spel. Och sen så klev, uh, ännu en gång, in the public eye. Så vet man inte hur det har gått till i detaljer och i den riktiga kulissen. Uh, Jon Dahl man är FFs eh, tränare efter tillfället. Han är ingen Milan-legendar men han har spelat för Milan, vilket är mitt favoritlag. Eh, och typ Min bild av honom ändrades lite efter er situation. Och Sen jag, vet jag exakt vad situationen var, nej. Men det kändes som att allting hände för abrupt. Allt hände för snabbt. Allt hände för fel. Eh, är det bara Jon Tomassons Åsikter och tankar om dig som är anledningen till att du kanske inte klarar MFF och kan gå ner i omklädningsrummet med dina barn. Jag vet inte. Så en av de större anledningarna, förutom att vara en människa, så vill man veta. Ta som liksom, vad händer? Du, du tränar på som vanligt och sen, det är en lång, en lång process antar jag. Ja men, det är klart. ja men det är klart. Man får en ny tränare och man känner väl, när man sitter på de första mötena så känner man att man kanske inte man klickar inte, men jag har haft många tränare under min karriär där man, det har inte har klickat men man har alltid velat samma sak. Man har alltid velat vinna tillsammans, man har alltid velat MFFs bästa och på så sätt så har man liksom varit professionell och, och jobbat, jobbat sig framåt. Men nej, alltså jag vet inte, det är klart att jag har ett ansvar i det också. Jag är, jag är ganska envis, ibland lite för mycket principfast. Så det är klart att vi, vi tyckte olika. Vi, vi klickade inte helt enkelt. Och så det det sig egentligen ganska, ganska tidigt. Och Hur syntes det liksom? Nej, men det var redan på försäsongen. Det var ju där när, precis när corona kom. svenska blev uppskjuten och jag minns vi, vi spelade mycket internmatcher. Och det blev att jag fick sitta på bänken på internmatcherna och uh, unga U19-spelare gick före mig, och, vilket jag tyckte var helt galet. Och, ja, där började liksom, och uh, jag ha en känsla av att detta, var det som hände. Uh, det, ja, det fortsatte väl där, och, men vi hade liksom ingen, ingen kommunikation. Det var, uh, jag tränade på så gott jag kunde, han gjorde det han, han gjorde. Uh, sen fick jag en liten knäskada, en skala som egentligen skulle hålla mig borta i fyra till sex veckor. För det var en enkel meniskskada. Men på något sätt så var jag borta tolv veckor. Det var, det var väl lite oturligt. Jag fick en scan på knät där det, läkarna sa att det är ingen skada. Så jag tränade på liksom fast jag kände att det är något som inte stämmer. Fick göra en ny scan och då såg de att Oj, det är något som har lossnat. Vi måste mm. operera dig. Så redan där så hade jag tappat några veckor. Och Sen när jag kom tillbaka efter rehaben så, så var jag ute i kylan. Och då frågade jag liksom vad, vad, vad krävs av mig? Vem frågade det här till? Då, till? Till tränaren. Mm. Och, nej, han sa bara att du behöver träna mer. Du behöver spela några matcher och sen är du redo. Och ja, jag gjorde det. Jag tränade på, spelade och men ändå inte med, med truppen. Så det är klart att det var... Alltså, I mina, mina öron och mina ögon så, så var inte det rätt. Ju. Och, eh, jag tog det med, med Danne och liksom frågade vad, vad är tanken med detta? Vad händer? Och han hade inget svar. Eh, jag fick inga svar från Jon utan det var bara att träna på. Och, eh, till slut så rann bägaren över. Och, eh, jag sa till, till Danne och jag sa till Jon att jag, jag kan inte vara tyst längre. Jag måste stå upp för mig själv. Jag, Folk jagar mig, jag har inte snackat med tidningen på fyra, fem månader. Men nu, nu kommer jag säga vad jag, vem som helst frå, som frågar mig så, så kommer jag vara ärlig och säga vad, vad jag tycker och vad jag känner. Och, och det gjorde jag också. Och, ja, Det blev en intervju och efter det så, ja, så blev det lite mer kaos. Hur togs det emot tog när intervjun kom ut? Nej men det är klart att jag valde, alltså, det var vissa, vissa ord i den intervjun som eh, alltså man kan tolka allt ifrån hund, råtta, luffare. Eh, alltså, mm. Man kan alltid tolka det på olika sätt. Speciellt i text. Exakt ja. Och, eh, jag kan kalla där att ass, han är en hund, mm. medan i andra öron så är det en råtta. Alltså du vet. Ja, ja, ja. Och, eh, det som blev lite fel var att det blev lite för mycket skit på klubben. Och, eh, mm. nej, men jag hade möte med Danne och, och, och folket i MFF. och eh, sa till Dan att jag ber om ursäkt liksom, till klubben att ni, att ni fick skit. Men eh, det jag har sagt liksom, om, om min situation, det, det står jag för. och det, det är inget jag kan be om ursäkt för. Varför bad du om ursäkt? Om Danne inte kunde ge dig svar till en början. Nej men Det som var, hände i intervjun också var att jag, jag sa att klubben, det var någonting med klubben också. Att, eh, och så sa jag att eh, jag vill inte blanda in klubben utan det är mellan mig och tränaren lite där jag känner att det är där det inte har klickat. Så jag sa till Danne att jag ber om ursäkt till dig att ni hamnade, fick lite skit också. Det var inte meningen. Men det jag har sagt om resten, det, det står jag för. Och... Eh, ja. Var du medveten om vilka konsekvenser det skulle få, alltså artikelns effekt? Jo, men det är klart, det visste jag väl. Och... Eh, inte en, en enda gång efter detta heller så, så hade jag någon kommunikation med, med tränaren. Det var, jag hade möte med, med folk i klubben, men jag hade ingen kommunikation med, med tränaren. Utan det var klubben med tränaren, klubben med mig och så gick det liksom, <går> i en triangel. Istället för att alla kan sitta och snacka. Men eh, av någon anledning så, så blev det inte så heller. Fick du, fick du veta någon anledning till slut? <går> Nej. Alltså, egentligen, jag har hört allt ifrån att de ville satsa på yngre. De tyckte inte jag var tillräckligt bra. Men det är också svårt att säga när man inte får spela. Det är det, som är, det var väl det som var det, det tunga kanske. Så låt oss bli Dr. Filliga för en sekund. Om jag är i Jondal och du fick säga det du verkligen känner från ut i hjärta. Vad hade du sagt till honom? De menar jag inte att du säger att de är ett jävla svin, varför inte genuint, vad hade du velat säga till honom? Vilka frågor hade du velat få svar på? Nej, men jag, alltså det var ju liksom, vad är anledningen till att jag inte får spela? Mm. Alltså, till att jag inte får prestera liksom. Och det var det att de andra gör det bra och att uh, du inte är fit. Men vad ska jag göra för att bli fit när jag har tränat extra? Jag har spelat alla internmatcherna, vad alltså, var mer? Mm. Men, nej men alltså. Jag fattar ju också att från hans synvinkel, att han vill spela med sina spelare och så. Men det är liksom hela situationen hade ju kunnat skötas bättre såklart. Vad sa klubben då? Om det nu var så mycket folk som skulle medla mellan er hela tiden. Vad sa de när det kom till så här, vägens ände? Nej men jag tror det klart, jag tror det var, det var jobbigt för dem också såklart. Ja. Det, var, det var egentligen inget som de de ville heller, men eh, de kände väl att eh, det kommer inte gå om, både med Rasmus och Jon. Det kommer bli, eh, det har redan skurit sig. Och, eh, det, kommer inte, eh, det kommer inte gå att köra ihop tillsammans. Även om eh, jag sa att liksom, när jag kom tillbaka på försäsongen så sa jag att jag, jag är redo till att kämpa för min plats. Men eh, det var väl för mycket skada skedd redan och eh, det bästa beslutet var att, att gå skilda vägar. Var det ett gemensamt val? Var det ditt val? Nej, det var ett gemensamt eh, val. Jag kände att eh, alltså, då, det är inte lönt. Då, eh, så då erbjöd alltså, från mig att säga att då, då får vi avbryta det på något sätt. Och, eh, för som sagt, de sista sex månaderna i MFF, det var, eh, det var en katastrof. Hur kunde man motivera sig själv och ändå ta sig till träningen? Trots den känslan av att saker och ting var katastrof. Vad fick dig att fortsätta gå? Alltså det är klart, när man satt i bilen på väg till träningen, det var, det var klart det var, det var tungt för man visste att man inte var delaktig, man visste att man inte skulle spela. Men man åkte dit, man gjorde vad man kunde och sen uh, åkte man hem och så släppte man det. Så uh, man var liksom inrutad i det. Men det är klart att man märkte väl framförallt efter när jag lämnat, shit alltså, var uh, pissig känsla jag hade i, i nästan en hel säsong. Det sista året och, och skönt att man har släppt det nu och kan blicka framåt. Och så sitter jag här nu och tar upp allting igen. Men, nej men, alltså, nej, men det är viktigt, liksom så här. jag tror inte du har gjort en, en, en podcast. Nej men jag tror, och sen är det liksom, alltså, vad fan, saker händer. Det är, jag har släppt det, jag, har du verkligen släppt det? Ja, men jag har Jag blickar framåt. Allt, jag är lite så, allt händer av en anledning. Och, eh, som sagt, jag är lite... Funkar det inte, gillar inte någon mig och det, det funkar inte, ja, men då är det bättre att man går skilda vägar. Eh. Dina lagkamrater, mm. under den tuffa perioden, mm. hur stöttade de dig? Kände du att de stöttade dig? Eller? Ja, men det är klart. Det var, men det var svårt. Det är svårt för dem också. Alltså, man hade ju vissa... Som var en närmre såklart ju. Som, som också tyckte att det var pissigt liksom och vet, att det, är det som hände. Men de är ju mitt uppe i sina karriärer också och de har sin relation till tränaren och sin relation till laget. Så man vill heller inte dra ner dem i skiten utan de förstår en, de stöttar en men de har ju full fokus på, på sig själva också. Så och det, det förstår jag. Om du fick ändra i, i utfallet, när hade du själv velat lägga skorna på hyllan från, från MFF? När, vad var din personliga plan? Uh, nej, men det var väl nu här, om en, uh, om en månad kanske. Så var tanken att du skulle? Ja, jag tänkte spela ett år till och sen uh, om inte allt hade varit fantastiskt så, uh, så var väl tanken att avsluta detta, detta året. Snackar vi avsluta helt och hållet eller bara från MFF och gå vidare till någon annan klubb? Nej men det var nu att sluta helt och hållet. Så det blev ett år tidigare. Var är vi nu? Alltså i... Är vi fortfarande på, du vill sluta tankarna eller är det att... Ja, så alltså jag... När jag kände när jag slutade i Malmö och stängde dörren och lämnade. Så kände jag nu stänger jag dörren till, till fotbollen också. Jag, jag har inte haft fotbollskor på mig sen jag, sen jag lämnade MFF. Och, och jag, fotbollsmässigt så, om jag ska vara ärlig så, jag saknar inte det någonting heller. Så, eh, nej men jag. Tiden kommer alltid någon gång när man ska sluta. Och nu, visst avslutet blev som det blev. Men det var också mitt avslut och det var läge för mig att sluta. Vad gör de dagarna nu? Nej men jag eh, har tagit det lite lugnt. Har eh, börjat syssla med lite, lite andra grejer. Så eh, det är en spännande framtid. Får man veta lite hintat? Vad, vad händer? Hemlighetsfråga? Ja, det är väl klart, jag har inte gått ut med någonting än. Eller mm. så, men jag har börjat jobba lite med min gamla agent. Mm. Eh, hjälper han med lite eh, spelar, skata spelare, rådgivare. Hjälper till lite så, så gott det går. Så det är på den banan. Jag eh... Hur ska man säga? The perfect ending, du fick inte den liksom så? Um, är det inget du grämer dig över lite? Alltså det är klart att när man var liten var det kanske det avslutet man, man drömde om. Men sen, ja, jag kanske är den enda som, som får ett sånt avslut också. Så uh, jag kanske är speciell på, på mitt sätt. Du, du är inte Zidane, skallade någon vm <laughs> Och Rosenberg hade sitt avslut och jag hade mitt avslut. Så det uh, Nej men lite så är det. Jag, jag trodde faktiskt genuint att du skulle säga att jag kommer att spela i ett annat lag. Ja. Jag trodde verkligen att du skulle säga att jag kör kanske med något annat allsvenskt lag. Ja. Jag hade kunnat säga det framför mig. Men... Nej, alltså det var precis när jag slutade där, så visste jag hade lite förfrågningar och det var mycket så att, oh, så jag gå till ett annat allsvenskt lag och kanske vet, knäppa MFF på näsan och vinna guld med ett annat lag kanske. Men sen när man liksom vet, satt sig in i processen så, så kändes det inte Det kändes inte rätt. Men det är klart att de tankarna fanns där. att man Det blev lite så att man vill ge tillbaka någonting. Men sen har allt lugnat sig så, så är jag liksom stolt över det jag har gjort i MFF. För det som hände på sex månader vill jag heller inte ska... Alltså Definiera din karriär? Liksom. Nej, men lite så, exakt, ja. exakt. Vad hade du gjort om inte fotbollen? Utan fotbollen? Om du inte hade spelat fotboll alls, så vad hade du gjort? Alltså då när jag var på eh, i Trelleborgstiden, innan Trelleborgstiden så eh, sökte jag till eh, Polisskolan. <laughs> hade jag inte blivit fotbollsproffs så kanske polis, vem vet? Så man vet om du kan bli en commander Rasmus Bengtsson i framtiden? Ja, man ska, det ligger nu långt bort men... Eh, nej, jag är ju ingen... Nej, tveksamt alltså. Du går ut för första gången med att efter karriären så, så touchade du så här agent, agent, agentur, som agentur? Agentur, ja. alltså alla kan kalla sig agenter. Men ja. basically, basically. Men det finns licenser som, som visar vem som är riktig agent. Så, här. Och så nämnde du att du och din gamla agent på business. Jag glömde fråga dig, vem var din agent? Hassan Zetinka. Mycket, mycket känt namn med MFF och, och så här sammankopplat. Hur, vad var din relation till honom? Nej men vi har en fantastisk relation. Vi, vi började spela tillsammans i, i Trelleborg. Och då när jag var lite på, på dekis i, i Trelleborg så, så var det han som första som sa till mig att Rasmus om du brukar lite allvar så, så kommer jag göra det till proffs på riktigt. Och då sa jag bara ja Hassan du, du bara snackar. Och sen efter min första allsvenska match med Trelleborg, pojkarna borta, så satt han på bänken. Så eh, satt han, han studerade mig bara hela matchen. Så vi vann med 1-0. Och i omklädningsrummet så sa han, eh, sa han, killar sätt ner, jag ska säga någonting. Så ställde han sig upp och sa att, lyssna killar, den här killen här, Rasmus Bengtsson, eh, jag kommer göra en till miljonär och till fotbollsproffs. Och alla bara skrattade. Alla bara sa, utskämt. skämt. Vet så. Och sen den dagen så eh, har han tagit hand om mig. Vi har byggt vår relation och eh, följt varandra genom eh, var det nu? Nästan 15 år kanske. 14 år. Så eh, nu efter min karriär så eh, är jag med och eh, hjälper till lite med allt möjligt. Var det ett självklart val att du skulle jobba med honom eller var det, ni förde en diskussion sinsemellan? Det, det var väl ganska självklart. Som sagt, vi har, vi har vår relation och eh, vi snackade lite om familj innan. Det, det är klart att vissa personer är man, är man närmre. Och Jag hoppas med min erfarenhet och min kunskap så, så passar det bra in också. Hur balanserar du vänskap och business med honom? Jag har egentligen lärt mig att man aldrig ska göra business med sina bästa vänner. Precis. Men här ser jag mig lite som, som familj. Och det är inte, alltså, business, det är fotboll. Vi älskar fotboll båda två. Och, ja, jag ska inte prata för honom men han är på sin nivå. Och, så det är klart att vi ser på fotboll lite på samma sätt. Vi älskar det båda två och ja, vi, vill det, vi vill samma sak. För han är ändå framgångsrik inom agentvärlden eh, i svenska ögon sett och även så internationellt. Mm. Eh, vilka verktyg har han gett dig och lärt dig? Liksom så här? Vad är det man ska kolla efter när man kollar efter en spelare? Nej, men det är framf alltså, framförallt liksom det psykiska på vissa spelare. Så du har jättemånga duktiga spelare men som verkligen behöver rådgivning i liksom, hur du ska ta för dig, hur du ska bete dig och, och hela den biten. Och, så är det är klart att hur man utvecklar en person, inte bara en fotbollsspelare, där, där är han extremt duktig. Och dina kunskaper? Vilket, vad, vad är ditt S i rockärmen? Mitt S är väl att jag, jag själv har varit på, på de flesta nivåerna, på hög nivå. Jag har varit nere på botten också, haft det tufft. Jag har alltid sett mig själv som en spelare som är ganska smart. Jag har alltid levt på min fotbollsintelligens. Uh, och jag tycker alltid jag ser fotboll på, på ett bra sätt. Så jag tror att uh, jag kan hjälpa många spelare. Helt ärligt nu. Helt, helt ärligt. De här bizarra summorna som fotbollsspelare får idag. Hur, hur legitimerar man det? Alltså du det... som agent vill maximera den ekonomiska vinsten såklart. Ja. Och att din spelare hamnar i rätt klubb. Men moraliskt sett, det är sjuka pengar vi snackar om. Det är klart det är, det är sjuka summor men det är också det är efterfrågan. Folk betalar för det. Sponsorer, det är de som pumpar in pengar. Så det är klart att med fotboll, att bli fotbollsspelare är också ett av de tuffaste yrkena att, att kunna bli. Det är det alla barn drömmer om och konkurrensen är den tuffaste. Så det är klart att det är, då, då kostar det också. Tror du inte att det kan landa i att Folk spelar inte fotboll för kärleken till fotboll. Utan folk spelar fotboll för att de vet om att jag kan säkra mig och min familj fem generationer framåt. Jag tror till en början, alltså kärleken till fotbollen. Det är alltid där du börjar. Och, men sen klart, när du blir, kommer upp i tonåren, närmar dig a spelar lite A-lagsfotboll så är det klart att det är, det är jättemånga spelare som, som vill gå karriärsmässigt kanske och bygga upp sig. Men sen finns det spelare också som, som du säger, kanske bara ute efter pengar. Och, och, och Det är klart att alla Alla kommer, alltså alla har olika bakgrunder också. Vissa har en press på sig att prestera och försörja familjer och hela den biten. Så det är klart att det alla har olika förhållanden. Um, Så so, agent efter fotbollskarriären. Men jag faktiskt inte ställa en annan fråga. För att lära känna dig bättre. Vilka hobbys har du? Vad tycker du om att göra? Nej, men den tiden som blir över, det blir väl eh, padel, mm. golf. Eh, men framförallt nu när det blir vinterhalvåret så det, är det padel. Eh, vilket handicap har du? Vilken nivå? Ja. Handikapp i golf menar jag? Handikapp i golf mm. ligger jag på eh, 8,9. Oj! Det är så inte pjåkigt. Nej, nej så det är, det är okej okay, faktiskt. Kan vi kanske se en Rasmus Bengtsson i golfvärlden? <laughs> Nej det tror jag inte. Men golf, alltså det är, kunna gå ut på golfbanan med folk, snacka lite, luncha tillsammans, snacka lite. Alltså det är klart att det är, det är härligt på sommaren. Och nu på vintern så, som, som jag sa lite, det, det, det är mer mm, padel. Ja. Spelar du divisionsspel eller tror du? Ingen divisionsspel, kanske i framtiden. Ja. Vad tror du att du är rankad? Om du hade säger, alltså fyra? 2, 3, 4? Alltså det vet jag inte, men nu när jag spelar i lördags, vi spelar varje lördag nu. Så sa de att, ja men vi är nog se plus-spelare. Mm. Sen exakt vilken nivå ja, det fan är. Vad det innebär, gud vet. Exakt, det är lite <laughs> yeah. så ja. Men alltså jag vet så många, framförallt folk från, killar från, från Malmö som man ska möta, alla är ju bäst ju. Alltså det är ju, men nej jag tror jag håller mig ganska bra inom padden också faktiskt. Om du nu så här, fick skanna av mig, titta på mig och säga så här, att så här, du är <går> i paddel. var lägger du mig? Ja, men Jag ser nu där C, Någonstans C minus, möjlighet i C plus kanske. Det känns som, bollkänslan och det, där jag, det, det. Jag spelar ligger. tennis som yngre. Ja. Så vi har faktiskt, han du träffade när du kom in, det är min padelpartner. Ja, okay, ja. Och vi spelar här i Malmö på PDL center. Jag vill inte reklam för det, men ni får den ändå. <går> ehm, och vi är division 4. Okay. Kan man tro det? Jo, varför inte? Det. det är många spelare man har mött där man kanske tänker innan, nej det funkar inte. Men som är fantastiska. Så, innan jag på den, om jag, om jag utmanar dig på en match med min partner och ja. du med din partner. Hade det kunnat få det att hända? Absolut. Absolut. När som. Yes. Rasmus, den här intervjun, jag gillar den. För att det ramar många svar, och jag tror att det kommer ge de som lyssnar många svar. Jag försökte inte hålla det till en, en grej med, med, om Jon och dig. Mm. Men du vet så, folk vill veta. Vad fan var det som hände? Liksom och jag tror du har ett eh, svar på den frågan. Men innan jag lämnar, om ni ses ute på stan, hälsar ni? Ja, det är klart. Alltså, jag har träffat han efter. Och, eh, jag... Alltså. Jag har gett han ett handslag och önskar han lycka till med sin fotboll och, och sin karriär. Och, alltså, ja, det är inte så att vi firar inte jul tillsammans. Men, alltså, han är han också människa, han har familj. Han är liksom också uh, inga bad feelings på, på så sätt. Så det är, det är inga problem. Ta MFF guld i år? Det gör de. Det gör de. Och det får avrunda. Podcasten Heltidsproffs. MFF tar guld 2021. Rasmus, stort tack. Tack så mycket. Tack tack.